Inflationssiffror, räntebesked och en börsnotering till månvärdering. Makrorymd driver allt, eller? Välkomna till Börskrasch. Tisdag den 9 juni, Stockholmsbörsen strax över nollan, 0,1%. Dollarn kostar 9,43 och ett fat Brentoljan 92,4. Nu gav vi ett makropanorama för att sätta scenen. Vi har Maria Kundos från Skandia med oss och Olof Mander för första gången på ganska länge i alla fall. Så du får första frågan. Hur känns det? Ja, men det känns väl spännande och förhållandevis osäkert. Vi har haft ett par svängiga dagar på börsen. Hur har räntor och valutor mått? Har det varit lika turbulent där? Nej, det har det inte varit, även om så att säga i min värld i alla fall så sätter ju oljan trenden för vad som sker på både räntor- och valutamarknaden. Men samtidigt så har det ju infunnit sig en viss krigsvana hos marknadens aktörer. Man reagerar inte lika kraftigt. Och den vanan har man ju tränat på under både pandemi, Ukraina-krig och tullar. Så att krigsvanan är hyfsat stor hos aktörerna nu. Det får man säga. Vi kanske återkommer till lite marknadskänsla, men amerikansk KPI imorgon onsdag, det är väl veckans höjdpunkt med det? Ja, men det blir ju spännande. Eller hur? Ja, verkligen. Ja. Vad kommer väl landa? Nej, men jag tror att det som är spännande är ju såklart hur den här siffran kommer påverka vad man förväntar sig om Fed. Och man kan ju säga att både såklart konflikten i Mellanöstern och den där bra arbetsmarknadssiffran som kom i fredags. Allt det här påverkar ju liksom vad vi förväntar oss om Fed framöver. Jag tror den här grafen visar ju att det har skett så stora förändringar här nu. Innan krigsutbrottet, ja, men då förväntade man sig att Fed skulle sänka 3 gånger. Och nu, och efter den här starka arbetsmarknaden då, som var liksom lite kryddan på det här moset, så förväntar man sig ju minst en höjning ifrån Fed. Och skulle man få en väldigt så att säga hög siffra, ja, men jag vet inte, då kanske det blir något annat. Jag tänker att onsdag nästa vecka då får vi ju Fed. Det är Kevin Warsh första besked som ny centralbankschef. Hur mycket huvudvärk är den här höga jobbsiffran och en inflation som historiskt ändå har bitit sig fast alldeles för högt i USA? Ja, det beror väl på i vilket läge Kevin Warsh kommer att befinna sig. Det som jag tror de flesta väntar på, det är ju att se om han kommer vara Trump-trogen eller om han kommer vara Fed-trogen. Och det avgör väl lite så att säga hur han då kommer kommentera den här kommande inflationssiffran. Men det tror jag är det stora beslutet som alla vill se. Kommer han i sin kommunikation och röja om han liksom är lite mjuk, speciellt i den miljön där det mesta pekar på att det är ganska bra tryck och inflationen har överraskat på uppsidan. Eller kommer han liksom göra sitt jobb och vara Fed-trogen, titta på arbetsmarknad, inflation och agera därefter. Det tror jag är det man kommer att leta efter. Jag tror det senaste från Trump har väl varit också att han säger så här: nej, men Kevin ska göra sin grej, vad det nu betyder på liksom Trump-språk. Ja, och vad han menar med det. Ja, exakt. Han ska göra sin grej efter mina villkor eller efter Feds villkor. Nej, det blir jättespännande. Och hur påverkar det här börsen, tänker jag, just att vi har då... Vi såg ju det som skedde på Wall Street i fredags efter den starka statistiken. Men jag tänker just liksom Feds påverkan på börsen. Ja, men det kommer ju vara så, tror jag, att om det kommer en väldigt hög siffra här och man förväntar sig att Fed istället liksom, att det blir snäppet mer än någon höjning, då kommer det påverka aktiemarknaden, absolut. Man kan tycka att det är väldigt... vad ska jag säga, skört. Vad ska det spela för roll? Liksom? 25 punkter hit eller dit på styrräntan. Men som vi kunde se i fredag så gör det ju verkligen det. Då börjar man ifrågasätta liksom, de här kanske lite extrema värderingarna inom vissa fickor utav liksom, aktiemarknaden. Så det får ju effekt. Och som du sa tidigare, förväntansbilden är inte 25 punkter. Det har ju skittat från -3 till +1. Det är ju snarare 100 punkter. Exakt, ja, så är det.
Så att, nej men det kommer få stor betydelse. Det kommer vara jättespännande. Så. Och senast så, alltså även den senaste KPI-siffran var ju lite högre. Så att man kan ju tänka sig att det inte kommer... Ja, men ändå får man väl säga, nu är inte jag någon aktieexpert, men med tanke på att amerikanska långräntan har gått upp nästan 70 punkter så får man ju säga att börsen har klarat det ganska väl. Absolut. Jag menar på börsen, det är som att man har ju absolut sett igenom det här kriget. Man tänker sig att det kommer en lösning. Oljepriset kommer att komma ner. Det kanske är en kortsiktig effekt på inflationen, men det kommer inte spilla över i sämre tillväxt. Det är ju det aktiemarknaden bara helt krasst så förväntar sig. Och frågan är om det är lite grann för överoptimistiskt eller inte. Och när vi såg att den här vapenvilan inte riktigt var helt skrivet i sten, utan att det blossade upp nya attacker både från Iran och från Israel här under helgen. Ja, men då, det får ju också direkt effekt då. Det känns som det mesta med vapenvilan är snarare skrivet med osynligt bläck. Exakt. Skrivet i havets skum. Avslutande reflektion där är att om jobbsiffran kan skrämma upp marknaden och koreanska börser så mycket, vad kan inte en stark KPI-siffra göra? Men vi har mycket annat kul i agendan den här veckan. Svensk inflation på torsdag. Då höjer ECB-räntan också och så börjar fotbolls-VM. Vilket blir viktigast? Det var en svår fråga i och med att jag är så fotbollsintresserad. Med tanke på att det känns som höjningen från ECB är en done deal, så får jag ändå säga vad det var som drev upp den svenska inflationen. Kommer vara mest intressant för egen del. Jag ska bara säga att en kollega till mig idag visade just att räntevolatiliteten alltid går ner när det är fotbolls-VM. Så jag kan säga att räntehandlare verkar just bry sig väldigt mycket om fotboll. Det där var intressant. För de är lediga och kollar på matchen istället. Ja, men man ska säga så här, räntevolatilitet går väl alltid ner under sommaren också. Så fotbolls-VM brukar vara på sommaren. Så jag vet inte, och det är ju matcherna under tiden när räntemarknaden i normala fall är stängd. Så du kanske inte just slipper nog se det i år. Ja, eller så måste man sova och ta igen sig när det är öppet. Det var bästa fotbollsmarknadssnacket hittills. Ska vi gå till konventionella nyheter? Ja, ska vi stanna här? Det kan vi göra. Detaljhandelskedjan Rusta kan vi prata om. Backar 6% efter att ha rapporterat sitt fjärde kvartal. Rörelseresultatet under kvartalet uppgick till 0, en förbättring från minus 15 miljoner kronor för ett år sedan. Jämförbara omsättningstillväxten bromsade in och SEB säger att medvindarna för marginalen består, men att försäljningsmomentum återstår att bevisa. Clas Ohlson, som jag brukar säga en konkurrent, stiger istället över 5%. Det efter en köprekommendation från Nordea. De pressades ju efter sin rapport i förra veckan. Och så Sivers, där vi brukar se väldigt stora rörelser, handlas runt nollan idag. De har meddelat att de har fått en produktionsorder värd $8,2 miljoner 2027 från Allspace, ett företag inom satellitkommunikation. Jag vet att jag ska läsa upp en nyhet om AllSecure nu, men jag har frågat Quarter vilket svenskt börsbolag som pratat mest om fotbolls-VM det senaste halvåret och väntar på svar. Men jag gör det så kan vi lämna AllSecure då. Kommer ni ihåg det? Förhoppningsbolaget som sattes på börsen för tidigt för att lösa Alzheimers-gåtan rusar 280% efter ett samarbete med amerikanska Eli Lilly, som för övrigt har nått ett nytt all-time high på Wall Street. Ska få $10 miljoner i direkt betalning. 1 miljard ligger i potten. Detta för ett börsbolag som har värt 159 miljoner kronor igår. Kan det vara Betsson eller Kambi kanske som är stora vinnare? Otroligt bra. Du borde jobba med betting. Better Collective nummer 1, Kambi, Betsson och något som heter Rakitech på nummer 4. Fjärde platsen där. Ja. Jobbar med börs. Jag tänker att vi har pratat en hel del om Kevin Warsh och om Fed. Jag tänker att det finns en hel del som också oroar Donald Trump i det här läget. Alltså just sett till de rörelser vi ser. Börsen är stark, men vi har 3 andra tillgångslag som inte är riktigt lika. Vi har nämnt räntemarknaden redan, men bitcoin går ju faktiskt dåligt också. Ja. Och vad har vi mer här? Oljepriset förstås. Mm. Och guld är heller ingen höjdare. Nej, guld är heller ingen höjdare. Varför är det så? Jag skulle gissa på att både guld och bitcoin ger per se ingen avkastning. Vilket innebär att när långa räntor generellt globalt går upp, då ökar ju
sannolikheten för att investerare söker sig till den typen av tillgångar. Så brukar man säga i alla fall, åtminstone vad det gäller guldet, som då antikorrelerar med räntorna. Ju högre räntor, ju lägre guldpris. Allt annat lika. Sen finns det andra faktorer som dollarn och sånt som spelar in naturligtvis. Precis. Nej, men alltså, oljepriset är inte bra för Trump. Höga räntor och höga boendekostnader i USA är inte bra för Trump. Och att bitcoin har halverats sedan toppen, det är inte riktigt heller. Man tänkte sig säkert att Trump var ju en väldigt kryptovänlig president. Men allt det där har ju gått åt fel håll. Han har huvudvärk på många andra, inom många andra... Man har inte snackat så mycket om krypto sista tiden. Exakt, men det är inte många som har snackat om krypto sista tiden. När det var där på 120 000 för en bitcoin då var det mycket prat. Men nu tror jag folk inte riktigt vill snacka om det. Det är för att man snackar om AI, tror jag. Ja, precis. Det finns väldigt mycket annat som man kan berätta om att man har investerat i. Så tror jag. Jag tänker lite att det är samma killar och det mesta killar som investerar i krypto nu håller på med AI istället och upphetsar. Ja, jag vet inte, med alla de här mejlen som man brukade få om att man skulle investera i krypto och märkliga telefonsamtal, de har också klingat av. Precis. Visst är det att VM-bucklan är oförändrad i utförande sedan 1974, men guldpriset ökat så mycket så 4,9 kilo rent guld. Förlåt, det kanske är en orelevant anekdot här. Ja, men fast VM är ju 74 inte irrelevant på något sätt. Det var nog den bästa turneringen någonsin. Men vi måste ju säga så här, det finns ju, alltså finansiella marknader, själva börsen spelar ju så att säga Trump i händerna. Och han återkommer ju till det. Om man orkar se lite intervjuer med honom så är han ju väldigt mycket pekar på. Men titta hur bra det går för USA, titta hur bra det går för mig. Då är det alltid referenser till börsuppgången. Det är ju inte... Han nämner ju inte heller bitcoin och han nämner väl kanske inte att höga räntor är bra för amerikaner heller. Äggpriserna har gått ner också, apropå råvaror. Men inflationen generellt är inte bra och det känns ju som att räntan som Olof nämnde borde kunna vara det som man ska ligga mest vaken på nätterna och oroa sig för. Det är nog det han i alla fall under perioden han införde de här tullarna, då var det ju den amerikanska långräntan enligt bedömare som fick honom att backa. Och det är klart, med den takten som amerikansk statsskuld ökar samtidigt som långräntorna går upp så är ju det en double whammer som man ogärna har. Man lägger ju redan idag mer pengar på att betala räntor än på försvaret. Så att det är ju en giftig cocktail som då får sörpla i sig om det här fortsätter. Precis. Men och samtidigt då, oljepriset har vi pratat mycket om. Korrelationen där mot börsen tycker jag att liksom, det har ju varit ganska dominerande. Fortsätter det vara det? Ja, men jag skulle säga att oljepriset innan krigsutbrottet, innan Israel och USA attackerade Iran, då var ju liksom korrelationen mellan oljepriset, räntor, börs och valutor ganska runt nollan. Sen har vi ju från mars till juni nu, då är korrelationen hög med alla de här tillgångarna. Så oljepriset, alltså Mellanöstern-konflikten, den spelar fortfarande en huvudroll liksom på finansiella marknader. Vi började liksom komma bort lite från det där, så jag håller med dig om folk är ganska vana, luttrade vid krig och kriser. Men vi såg ju nu efter den här vapenvilan då som bröts, eller enligt Trump är den ju inte bruten, den är ju fortfarande... Den vilar, vapenvilan vilar. Ja, exakt. Då är ju de här tillgångarna inte immuna emot den här utvecklingen. Så är det, de är inte vaccinerade. Vi kan förklara den här bilden bara. Vi ser hur börs och olja går hand i hand. När vi går neråt så är det mer samvariation och när vi går uppåt så släpps samband. Exakt. Så innan krigsutbrottet då var samvariationen med olja och de här då 3 olika tillgångarna kan man säga, dollar, ränta och börs runt nollan. Sen fick vi ganska snabbt då, när oljepriset steg så gick börsen ner, räntorna gick upp, dålig avkastning på obligationer och så vidare. Och sen har det där hållit i sig under hela våren. Sen var vi liksom på väg lite grann ifrån det här, men sen så var det tydligt tycker jag här nu de senaste dagarna att vi kan inte släppa detta. Avslutande reflektion innan vi går vidare? Det vad som var lite problematiskt är att man insåg att det fanns fler spelare i den här konflikten och Israel är ju en loose cannon som tycks vara svårt att hantera och när Iran då lägger in parametrar som har med Israels aktiviteter i Libanon och mot Hizbollah att göra, då blir det ju kanske lite svårare att uppnå den här
långvariga freden. Men som sagt, det ligger ju fortfarande framför oss. Men lite mer komplicerat kan det ju bli. Även om det är, precis som du sa Gabriel, just nu så är det ju ömsesidig kortsiktig vapenvila mellan Iran och Israel. Men samtidigt, ja, säg det. Nej, men jag ska säga att för Trump så är det ju viktiga, alltså rent politiskt för att han ska överleva, är ju att få slut på det här kriget. Man ska komma ihåg, för Netanyahu, politiskt överleva, då vill han hålla i det här kriget. De har 2 helt olika mål just nu. Och de är ju annars väldigt, väldigt goda vänner. Just nu vill de olika saker. Och det verkar ju olika fraktioner i Iran vilja också. Det ska vi inte gå in på. Men stökigt är väl ordet. Absolut. Men då om vi ser den här starka börsen samtidigt som vi pratar om att egentligen så finns det jättemycket problematik. Vi ser det i räntemarknaden, vi ser det på oljemarknaden. Kanske finns det ändå fog, tänker jag, om vi tittar till tech och AI, att vi har de här börsuppgångarna. Alltså att det finns en underliggande styrka ändå. Ja, alltså man kan säga så här, tittar man på då frågar globala inköpschefer vad de tror här om framtiden, då pekar ju de på att men inköpspriserna de är liksom skyhöga, och det är inte bra, så det är inflation, dåligt, det blir dåligt för räntor. Men vi ser liksom ingen tillväxtoro ännu. Och det borde ju vara så att de borde ha svarat då att vi ser också lite sämre efterfrågan. Det gör de ju inte. Så än så länge, tittar man på de här PMI-erna, de undersökningarna, då går det hand i hand i faktiskt hur tillgångar har handlat. Då är inte börsen liksom för överoptimistisk. Men nu ser jag att ni har dragit in den här grafen. Och Kan vi inte flika in mannen här? Köper du det här att AI håller uppe produktivitet? Jag antar att du pratar om amerikanska marknaden nu generellt. För vad det gäller PMI i Europa och så vidare så är det en annan bild. Nej, nu var ju det precis ett globalt liksom PMI. Och jag håller med om. USA är en tung spelare. Svensk PMI är väl okej? Svensk PMI är jättebra på industrisidan. Tjänstesidan är lite vekare. Och så finns det vissa orosignaler då vad det gäller prisplaner och leveranstider och annat sånt här som skulle kunna skvallra om en något högre framtida inflation. Sen får man ju se om företagen har en förmåga att ta ut de här prisplanerna mot konsument och andra. Det blir ju spännande. Vi har fått ett läsarbrev, eller tittarbrev ska jag säga, för det här är ett tv-program. Extremt bra program idag för övrigt. Men jag känner ångest för att jag inte snusar mer när jag ser Manner. Hälsar Jesper Norberg, tidigare programledare här. Det går att ändra på det. Vi hade en otroligt upphetsande graf på gång. Där såg vi den koreanska giganten Kospi. Har ju gått ner i en dag eller 2. Ja. Och när den går ner så går den ner 7-8%. Men det är normalt nu för tiden. Ja, precis. Den går ju också, gick upp i morse. Så att det är ju väldigt volatilitet i Sydkorea just nu. Men det vi kan säga, sydkoreanska börsen är väl upp något så här 125% i år. Det är det tillsammans med Taiwan som också är väldigt mycket upp. Det är de 2 största regionerna nu i ett tillväxtmarknadsindex. Tillväxtmarknader har ju tillväxtmarknader. Nej. Men det klassas så. Ja, absolut. Ingen kritik på men det trycker ju upp. Så tillväxtmarknadsindex har ju utklassat utvecklade marknader i år. Men det är ju som du säger, det är ju en himla AI-kapplöpning. Eller AI-kapplöpningen påverkar ju det här. För att i Taiwan så har vi TSMC, i Korea har vi Samsung och SK Hynix. Det här är ju bolag som är tungviktare och som verkligen trycker upp det här indexet. Men det var ju precis i måndags morse här så var det ner ordentligt. Ja, 9% ner, 9% upp. Vem sa att aktier var tråkigt? Påminner mig om räntemarknaden i början på 90-talet. Hur gick det? Ja, det var skördade sina offer. Ja. Men jag tänker att i det här heta klimatet så ser vi ju då också ett större intresse för börsnoteringar. Igår så lämnade ju OpenAI in en konfidentiell ansökan om börsnotering till amerikanska finansinspektionen. Anthropic har ju gjort samma sak. På fredag så kommer SpaceX till börsen och det här kan ju då bli de 3 största noteringarna någonsin. Yes. Och den som tar in mindre än $60 miljarder är en loser i det här sammanhanget. Ja, en lilleputt. Ja. Reflektion, vad gör du med dollarn? Det är många... Nej, men för det första så blir det ju intressant att se hur mycket det här är. Men som du sa, åtminstone vad det gäller
SpaceX och Alphabet så pratar man ju om 70-80 miljarder dollar. Det finns andra aktörer som är ute och krafsar. Meta om man läst dem. Ja, du får fylla i. Men beroende på så att säga inflödet från internationella spelare till de här så kan ju det göra att till exempel dollarn stärks. Det får ju effekter i andra fasen mot svenska kronan till exempel som då brukar försvagas med mera. Så att det finns all anledning även för makroekonomer att hålla koll på hur de här kapitalanskaffningarna trillar ut. Ja. Och vad gör det för private equity? Precis, jag skulle säga det blir ju alltså både SpaceX, Anthropic och OpenAI. Man vill ju se att de här noteringarna blir lyckosamma. Därför det finns ju ett litet naggat förtroende för hur man värderar tillgångar inom både private equity och inom private credit. Vi behöver se att de här börsnoteringarna blir bra, så att säga. Vi vill inte ha till exempel en repris på Klarna som sattes till börsen på $40, gick ner till 13. Men det här är ju, får vi bra liksom börsnoteringar här, då tror jag att det blir bra för alla som äger också lite mer privata tillgångar. Det är intressant för det finns en misstroende. Partner Group pratade om i förra veckan. Ja. Förlåt Olof, du ville säga något. Jag bara tänkte på att globalfonderna lär ju bli ännu mer amerikansk tech-dominerade framöver om de här går igenom som planerat. Så att det är väl också värt en tanke. Precis. Och man har ju också ändrat hur man ska ta in nu, hur man inkluderar nya bolag i index. Alltid när man gör såna där saker, man justerar free float, hur mycket det ska väga och så här. Det är ju lite så här varningssignaler kanske. Men för å andra sidan tänker jag att just det då kan göra att man vill komma in till en mycket högre värdering. Alltså det istället skulle då kunna skapa en ondspiral åt andra hållet. Att man vill komma in till en så hög värdering som möjligt för att få en möjlighet att komma in i index. Det finns ju många skäl till varför man vill komma in på en hög värdering. Jag tycker också att det finns många skäl till att det ska bli väl mottaget på den publika marknaden. Och att investerare fortfarande visar intresse för det här även efter. Klassisk konflikt på aktiemarknaden. Klassisk konflikt. Är det isberget som sänker Titanic? Vi får se. Jag har en randanmärkning eller en randfråga. ECB ska höja på, det är den 11, det är på torsdag, men inte Riksbanken för här har vi låg inflation. Dollarn kanske stärks av de här börsnoteringarna. Vilket är viktigast för kronstyrkan? Vad ECB gör eller dollarutvecklingen? På kort sikt skulle jag nog vilja säga att det är dollarutvecklingen. Om ECB höjer som förväntat då får vi en styrräntediff på 50 punkter. Vilket inte ska påverka speciellt mycket. Dessutom tycker jag, och det här är ju inte vetenskapligt vedimerat på något sätt, men det som har styrt kronan sista 12 månaderna, det är ju snarare, vi pratar om en kronförstärkning i Sverige, men den första tiden var det ju en dollarförsvagning, det sa man i resten av världen. Och vad man kan notera då när man ser kronan röra sig, det är ju att den har ett förhållandevis högt beta. Den rör sig lite som Pluto runt solen, så när dollarn har försvagats så har kronan stärkts även mot euron, och tvärtom. Så att kronan rör sig i lite större hastighet och därför så tror jag att dollarn är mer betydelsefull just nu än räntedifferensen mellan ECB och Riksbanken. Men å andra sidan, om ECB då skulle höja så mycket som marknaden säger, det är väl nästan 4 gånger på ett år, ja, då kan det börja spela roll. Men Maria, är amerikanska aktier dyra då med bakgrund av all den här liksom hettan som vi har pratat om? Alltså i absoluta tal så ser ju amerikanska aktier kanske lite dyra ut. Så det finns inget värderingsskäl till varför man liksom ska öka exponeringen där. Men i relativt andra regioner, då har ju inte amerikanska aktier varit så här billiga på länge. Som man ser på den här grafen då, får gå tillbaka 2-3 år, Ja, något 2025. sånt. 2023. 2023, exakt. Och det är ju för att amerikanska aktier har visat på en fantastisk vinsttillväxt. De utklassar de andra regionerna när det gäller att skapa vinster. Och kan de fortsätta med det, då är amerikanska aktier faktiskt relativt sett andra regioner inte så dyra. De är alltid snäppet dyrare. Så ser det alltid ut. Ni ser, det finns alltid liksom en liten rabatt. Alltså
Alltså andra regioner har rabatt mot amerikanska aktier, men så här billigt har det inte varit på länge. Och vi kan ju se nu i den här oron som har varit, då har ju amerikanska aktier klarat sig faktiskt ganska bra. Om man dessutom då ser ett embryo till en starkare dollar, Exakt. det är ju att ta ut det, men förra året så var ju amerikanska börsen överlägsen i dollartermer. Men när man rensade för valutaeffekter så hade det nog varit bättre att ligga i svenska aktier. Så att man får nog ha en uppfattning om dollarn om man ska ge sig in i det där ändå. Men precis. Fortsätt. Nej, men just om man tittar på liksom förändringen nu i ränteskillnad, då kan det också vara så att det kan skapa en dollarförstärkning. Absolut. Så att det finns ändå en del saker som skulle kunna göra att vi får lite dollarstyrka. Även med en styrränta i USA framåt upp mot 4,5% och så vidare. Då, det är mumma. Det är inte så ofta man får bra avkastning på räntesparande. Nej. Och det är ju så, dollarn, om man tar för oss då svenskar, om du får en hög ränta och det dessutom är ett skydd när börser brukar gå ner, vem vill inte ha det? Alltså det är en ganska trevlig tillgång. Jag tänker vi börjar varje år med att säga att nu ska vi tillbaka till Europa, ut ur USA, och så ändrar vi oss några månader in och nu ska vi in i USA. Ja, det har inte jag sagt. Det lämnar jag till allokeringschefen. Men jag skulle säga så här, alltså jag håller med. Det har varit väldigt mycket snack om, både från europeiskt håll och kanske från asiatiskt håll, att man inte vill ha amerikanska, framför allt kanske amerikanska statsobligationer. Jag skulle säga att här får man göra en liksom skillnad. Vill du kanske inte... Jag förstår ju själva avigheten om man har kanske misstroende till Trump-administrationen, om man är orolig för en inte helt oberoende centralbank och så vidare och så vidare. Men man måste, om man separerar det till amerikanska bolag, så är det faktiskt så att de är extremt duktiga på att skapa vinsttillväxt. Det går inte att säga emot, i alla fall inte historiskt. Nu har jag läst på lite. Vill du säga något avslutande? Nej. Nu har vi dragit över tiden och det har vi gjort för att det var väldigt bra och roligt. 4,9 kilo rent guld var alltså 1974 värt ungefär $26,000. Idag är det värt någonstans över $700,000. 4,9 kilo är också vikten för pokalen. Den ursprungliga Jules Rimet-pokalen 1974 försvann, blev stulen, gömd och troligtvis smält. Men Och nu pratar vi fotboll. vad hände i liksom själva tävlingen 74 som var så anmärkningsvärt? Ja, men det var ju klassiska holländska och tyska laget och det var fantastiskt roliga matcher. Ja. Och gillar man inte fotboll så kan man kolla på EFN Börslunch. Fast de är inte uteslutande. Man kan kolla på båda också varje vardag 11:45 här på efn.se. Tack för att ni var med. Tack för att ni kollade. För det. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.